Inflationen påverkar naturligtvis också räntan, både på våra besparingar, de pengar vi sparar i banken och de pengar vi lånar av banken. Den nominella räntan är oftast den ränta som banken erbjuder sina kunder, men i den nominella räntan ingår inte inflationen. Realräntan är däremot den ränta där inflationen är borträknad. Man har helt enkelt tagit den nominella räntan minus inflationsprocenten. Här ser du hur inflationen har utvecklats sedan 2008 och du ser inflationsprocenten på den andra axeln. Om inflationen ligger på strax över 2% och om du får ett lån för strax över 2% så betyder det ju att inflationen egentligen äter upp räntan. I praktiken så betalar du ingen ränta på ditt lån. Samtidigt så ska du ju komma ihåg att om du har sparade pengar på banken och om du får en låg ränta på 1 eller 2% från banken för dina pengar så betyder en inflation på strax över 2% att du inte får egentligen någon ränta alls på dina besparingar och att dina besparingar förstås också minskar i värde beroende på hur inflationen utvecklas. Inflationen ser du att också följer ekonomiska utvecklingar i samhället. Inflationen har sjunkit väldigt drastiskt i samband med finanskrisen 2008.